Så, komma till kärnan. Daniel. Daniel. Här bjuds vi på riktigt brasilianskt finkött. Och då gör man så här. Att man har ett kort. Antingen visar man grönt, då vill man gärna ha. Eller så visar man rött, då vill man inte ha. Men nu visar jag grönt. Verde. Verde. Si? Ja. Vamos. Ah, perfecto. Si, obrigada. Så, då kör vi.